Christmas. There is just one thing I need. I don't care about the present. Hej på er! Det har blivit dags för nästa lucka. Idag kan ni vinna en sån här fantastisk ekologisk ullfilt från Norrgavel. Den är jättemysig, jättehärlig och kommer i en superfin grå härlig färg. Norrgavel har lite nordisk design kan man säga på sina möbler. Det är mycket guld, en del silver, lite keramik, men också väldigt mycket ljust trä. Jättefint. Då är det ju så här att jag ska berätta hur ni kan göra för att vinna den här filten. 1. Ni behöver dela min julkalender på sociala medier. Antingen så delar ni den och så taggar ni mig. Eller så delar ni den på något privat ställe, typ en privat Facebook, privat Instagram. Eller så mailar ni 5 vänner. Men om ni delar där jag inte kan se det, då vill jag gärna att ni tar en liten printscreen. Skicka till stensonmalin@hotmail.com och visar att ni vill vara med. 2. Då behöver ni ge världens bästa motivering till varför just ni ska ha den här filten. 3. Då behöver ni svara på utslagsfrågan, som idag är: Norrgavel har varit med i flera reportage i tidningar, väldigt stora tidningar, och där man kan läsa mer om detta företaget. Jag vill att ni nämner en tidning som de har varit med i. Svaret går att hitta på www.norrgavel.se. Lycka till allihopa, kör en stor ryker, ses vi imorgon igen!